Började som en trevlig dag. Malte och hans lillebror Alfons var på Leksands sommarland. De var där med Maltes kompis Viktor och hans lilla syster Emma. Emma älskar Alfons. Maltes storbror Jonathan fick inte följa med. De började med att leka i bollhavet. Det är kul med bollar. Men var är Alfons? Malte klättrar upp för ett plank och Alfons försöker följa efter. Bredvid klätterborgen finns en hoppborg och det är ju roligt. Och bredvid den en slags hoppstudsmatta. Oj vad det går. En stunds lite cowboys kan man ju också leka. Go-kart! Alfons vill prova hjälmen. Det var ingen fara med Malte. Han klarade sig bra. Och du, Malte, bilarna? Ja. Vad hände? Till lunch så blev det korv och cola och bröd. Det är gott. Det gick bra. Malte klarar sig igen. Nu blir det lite avkoppling i ett sånt där Parisjul. Tänk vilken bra utsikt här. Därifrån kan man till och med se var den riktiga olyckan kommer att ske. Men det vet inte Malte om än. Maltes mamma vill klättra på en klättervägg. Och just då hör man puff! Och där ligger Malte. Nästan avsvimmad. Men det var ingen fara. Malte gick till smågrisarna istället. Det här klätternätet då, det ser riktigt högt ut. Det gick bra att klättra upp där också. Och swish, tunnel ner! Plötsligt så hörs det ett skrik. Det är Viktor som ropar efter Maltes pappa. Malte har gjort sig illa, skynda dig! Maltes pappa går dit och där sitter Malte och blodet rinner från knät. Malte är ledsen och pappan bär honom till sjukrummet. Där tar sjukvården hand om Malte. Sjukvården tvättar rent såret och sätter på plåster. Det är inte roligt att göra sig illa. Det blev ännu värre när det började regna också. Och inte nog med det. Dessutom så vinner lillebror Alfons ett mjukisdjur. Allt är eländigt. Fast det går över det med. Man kan ju alltid åka flygbåten. Det var det roligaste på hela sommarlandet, tycker Malte. På vägen hem så blev det glass i Tällberg och picknick vid en badstrand. Efter ett sånt här äventyr, då blir man trött och kan somna på en filt på stranden.